Det här andra gradspolynomet kan i faktorform skrivas på det där sättet. Jag ska bestämma heltalen A, B, C och D, om C är större än A som är större än B som är större än D. Så det jag får göra här är att skriva 6x i kvadrat adderat med x minus 1 och sätta det här lika med 0 och lösa med pq-formen. Jag börjar med att faktorisera ut en sexa. Då får jag x i kvadrat plus x genom 6 minus en sjätte del lika med 0 och då är det här ska vara 0. Så jag får att x i kvadrat plus x genom 6 minus 1 genom 6 ska vara lika med 0. Så x är lika med halva koefficienten för x med ombytt tecken. Och här är det då faktorn 1 genom 6. Så det här blir en tolfte del Och eftersom det är positivt så blir det där negativt. Sen plus minus kvadratroten ur. Och en del ska kvadreras. Då skriver jag en tolfte del i kvadrat och sen plus en sjättedel. Sådär. Så. Och så sen så kör vi här då. Och vad blir det här då? Ja, då får vi att x är lika med minus en tolfte del plus minus kvadratroten ur ett i kvadrat som är ett. 12 i kvadrat som är 144 plus en sjättedel. Och då får vi fundera. Vad multiplicerat med 6 ska bli 144? 144 det är detsamma som 12 multiplicerat med 12. Och det här då går ju faktiskt att skriva som 12 gånger 6 gånger Två, eller hur? Så om jag har en faktor 6 här, så om jag multiplicerar den här med 24 så får jag 144 fjärdedelar. Så jag får att x är lika med minus en del. plus minus kvadratroten ur 1 genom 144 adderat med och så multiplicerar jag den här med 24 och multiplicera den med 24. Så 24, 140 fjärdedelar. X är lika med minus en tolfte del plus minus. Det här blir 25, 140 fjärdedelar. Så X är lika med minus en del plus minus kvadratroten 25 som är 5. Kvadratroten ur 144 som är 12. Så x1 är lika med minus en tolfte del minus fem tolfte delar, Det är minus sex delar, Så det här är lika med minus en halv. Och så tar vi det andra värdet. Det får jag om jag tar minus en tolfte del plus fem tolfte delar. Det här är detsamma som fyra tolftedelar som är lika med en tredjedel. Jag delar med fyra där delar med fyra där, så får jag en tredjedel. Så hur ser det här ut då? Ja Det vi har, det är att vi har en sexa utanför. Sen har vi då en parentes, där första parentesen blir 0 när vi stoppar in en halv. Så vi får x plus en halv minus en halv gör att det blir noll. Och den andra blir noll vid en tredjedel. Så x minus en tredjedel, sådär. Så det där är detsamma som 6x i kvadrat plus x minus 1. Sådär. Men nu så vill jag ju gärna ha det här som heltal. Så om jag delar upp den här sexan som 2 gånger 3 så 2 gånger 3. X plus 1 halv. X minus 1 3 Och så multiplicerar jag den parentesen med 2 och den parentesen med 3. Så får jag följande. Jag får 2. X plus 1. Och här då så ska jag multiplicera med 3. Så får jag 3x minus 1. Sådär. Och det här då. Det är samma som det där. Så likhetstecken. Så vad har vi då? Ja, c skulle vara det största talet och y där. Så svar här. c är 3. b är 1. Och a är 2. Och d är minus 1. Så jag skriver så här att A är lika med... Nu ska jag se, A det var den där. Det är en tvåa. B är lika med... B är det där, så det är en etta. C det är det här, så det är en trea. Och D är minus ett. Så där har vi bokstäverna.